Jag är 76 nu här va, och vi har man tänker ju tillbaka och det är, jag är ju jättestolt. Jag har kommit till Sverige här om sommaren och folk talar om det är fantastiskt vad det går med automoven. Ja, jag har ju bidragit till det liksom. Det är ju rätt skönt att kunna se tillbaka på någonting man har gjort som man vet att man har varit riktigt involverad i. Och som har fått ett sånt genomslag, det är fantastiskt faktiskt. Så det är ju lite form av som chef acceptera så att säga vad vid den tidpunkten säkert var skunkwork. Det vill säga lite civil olydnad det här. Man gjorde saker som inte alltid var uppskattat i alla led. Men det är oerhört viktigt och det är så ofta fallet med en ny teknikutveckling att det blir oerhört starkt i ett senare skede. Så att jag är väldigt glad för vad Bengt gjorde. Nej, men jag får ju säga att det modet är ju extremt viktigt, men också som lite kännetecknar det Husqvarna som jag i alla fall känner, det är att våga satsa på någonting som har en möjlighet att lyckas och att hänga med det tillräckligt länge för att se vad det blir av det. Befinner vi oss nu på Husqvarna Testing Center i södra Spanien. Här ligger en Astor Gunnar då och gör färdig för operation. Ja. In med nya programvara. Ja. Här sitter programmeraren själv. Industrial developments usually happen through minor updates of existing products. On rare occasions, entirely new concepts are created. And Husqvarna Automower is one of them. It was so revolutionary that it required a vast amount of stubbornness, patience, and economic perseverance to make it into a marketable product. In hindsight, the conditions were perfect. The idea came to the right company and the right person at the right time. But the project came close to being scrapped several times. Husqvarna på den tiden var ju faktiskt, hette ju Electrolux Motor AB, EMAB som vi förkortade. Och det var ju motorsågarna framförallt som var Husqvarnas produkt. Vi fanns på trädgårdssidan, inte minst genom att vi hade fått fram den här Raiden som ju var en innovation i sig. Vi hade en litet gräsklippartillverkning i Norge och det var det hela i princip. In the early 90s, Sweden was hit hard by the global financial crisis. In an attempt to save the currency, the interest rate was temporarily raised to 500%. Times are tough for the recently appointed CEO Bengt Andersson. Electrolux ledde det faktiskt till att man mer eller mindre hade investeringsstopp. Och i Husqvarna märkte vi naturligtvis också av det på ett så sätt att resultatet sjönk och vi blev tvingade att göra en kraftig reduktion på tjänstemannasidan som kostnadssparande åtgärd, 20% bort. Så att det var tuffa tider. Despite the financial crisis, the Belgian technician André Collins tries to find a suitable company to buy his seemingly crazy invention. Han hade säkert visat upp detta för många konkurrenter, vänt sig till andra. Men jag tror inte han hade fått något större napp. Utan han sökte upp Bengt. Husqvarna var naturligtvis en av kandidaterna som skulle kunna sälja den här, tyckte han. På en mässa i Köln 1991 så blev jag kontaktad av en uppfinnare som påstod sig ha en lösning på hur man klipper gräs automatiskt. Och det lät naturligtvis intressant, för alla måste ju tycka det är fantastiskt. Och Bengt var den som förstod det, som jag ser det, rätt snabbt. Jag blev ju faktiskt jäkligt imponerad av uppfinningshöjden i detta. Det var ju en dramatisk skillnad mot vad allting annat man hade sett i samband med gräsklippning. Och när det väl tände till det så brukade det bli som det blir när Bengt är med, då går det snabbt. Köpeskillingen hamnade på en nivå som översteg mina testgräns. Det vill säga att jag var tvungen att gå till Electrolux ledning, du kan säga till Electrolux, Husqvarna styrelse, för att få ett godkännande. Och det blev inte så lätt. Electrolux befann sig som sagt var i lite ekonomiska trångmål och det blev ett nej, inte helt överraskande.
Jag var ändå lite besatt av idéerna om det här. Så bestämde jag mig för att bryta mot reglerna och kontaktade och övertalade en kollega i USA att vi delar på kostnaden och på marknaden. Han får ta hand om den i USA och jag i Europa. Och därmed så kom vi under, var och en av oss, under attestgränsen och kunde köra vidare i smyg. Det var ju väldigt modigt gjort, måste jag säga. Men han var övertygad, så att han gick lite andra vägar. Och det är väl ingen som vill hänga honom för det idag, det tror jag inte. Bengt came home with a secret document. The technical description of what would become today's automower. He now faced the challenge of transforming the blueprint to a marketable product. Roger Anderson, the development lead for Husqvarna's rider, got a new assignment: to read up and visit the inventor in Belgium. Man satt och funderade på planet ner och läste hur ska en produkt klippa gräs med 40 watt sammanlagt. Det var ju lite spännande. Undrar hur det kunde vara. Det minsta man tyckte som fungerade som gräsklippare på den tiden var i alla fall 3-4 hästkrafter. Han, André, hade ju vänt upp och ner på hela begreppet, va? Och flyttat sig långt utifrån och tittat. Om jag inte vill brumma, om jag inte vill samla upp, om jag inte vill, va? Vad gör jag då, va? Ja, jag tror Bengt ringde mig i januari 1992 någon gång, eller det kan ha varit där omkring. Vi behöver någon som ska kunna planera för den här produkten att ta sig till marknaden. Och hur man ska göra, den har ju aldrig funnits förut, och det blir nog inte någon enkel resa, tyckte han. Och jag behöver en som ägnar full tid åt det här. Rent tekniskt sett så sätter vi ihop en grupp på företaget med den kompetensen som vi har här. Den stora biten tycker jag nog fortfarande var, eller utmaningen, det var att börja göra en produkt av det på något sätt, va? Och sen få ihop lite folk som kunde börja läsa språket och tänka på olika sätt, va? Det verkar som de behöver det då. Roger Andersson, som var utvecklingschef för Rider framförallt här, var tvungen att ha någon som hjälpte till att programmera Solamover i produktion. Och eftersom det inte fanns någon som kunde elektronik på den tiden, det låter ju jättekonstigt så att det inte skulle finnas någon, men så blev jag utlånad för att göra det jobbet. Här är ju det originalprogrammet som han, André Kålen, skrev till Solamover egentligen. Ja, jag hade 10 pärmar, men jag har faktiskt släckt alla pärmar utom just originalkoden. Jag kunde inte mer slänga den. Då fick jag också den första Solamover-koden av Roger, som hade varit inlåst i Bengts kassaskåp. Och frågade han, är detta ett modernt sätt att skriva program på? Nej, sa jag, det är det inte, för den är skriven i assembler, och man skriver inte kod i assembler för ett stort industriprojekt. Det är omöjligt för någon annan att ta över och så. Så då frågade han mig om jag ville börja titta lite noggrannare på den. Och det ville jag ju. Jag tyckte det var jättekul. Dr. Ulf gör en akut ingrepp på modell 95. Jag tror att det här är gjort utan bedövning. Stämmer detta? Ja. Jag hade inte tid att ta bedövning på det med. Ja, jag blev nog ganska imponerad av det. Att det var något som drog så lite energi. Den var så automatisk och den fungerade så väl som den ändå gjorde. Men faktum är att jag tog med mig en produkt hem till mig, och min pappa var i vårat hus då. Och så tittade han på den, så vände han upp och ner på den och sa: ska du verkligen börja jobba med den här, sa han. Den här klena lilla plastflärpen, det kan aldrig bli någonting, tyckte han. Nej, jag såg nog inte det, jag såg något annat framför mig. Jag blev nog biten ganska så direkt av den. Planen var ju att vi skulle köpa de första solklipparna, skulle monteras ner i Belgien under namnet Husqvarna Solamower. För att vi så småningom skulle då lära oss det här, förbättra produkten till ett stadie så vi själva kunde ta över produktionen i Husqvarna. But the more the newly formed robot team at Husqvarna looked at the Belgian solar mower, the more they realized the enormity of the task. Hans slingsystem var förfärligt rent ut sagt.
Där kunde ju maskinen vända 2 meter innan tomtgräns ibland på det systemet. Och den kunde också rymma och utanför ibland, för den kände inte tomtgränsen. Så därför la vi ju rätt mycket möda på att få fram ett slingsystem som var mycket, mycket mer exakt. Jag brukar hålla mig lugn någon sekund till. Ja? Jag brukar hålla mig lugn någon sekund till. Jag får skrika lite. Jag kan ta 2 problem i taget. Ja, den var ju inte vattentät och hjulmotorerna höll ju inte. Det var en massa fel på den naturligtvis. Minnet var ju för litet i datorn. Och det, HMI till kunden var ju nästan omöjligt att tolka. Man skulle trycka D0. Första gången man tryckte så stängde man av regnsensorn. Och tryckte man D0 en gång satte man på den. Men man fick aldrig en kvittens på om den var aktiv eller inte. Det var nästan omöjligt för en vanlig människa att styra mer avancerade funktioner på det. Inte minst minns jag att det var en stor besvikelse att produktkalkylen som uppfinnaren hade gjort, som verkade trovärdig, inte alls höll. Det visade sig vara betydligt dyrare ett antal saker än vad vi trodde, inte minst på inköpssidan, motorer, elektronikkort etc. Och här får man väl säga också att det var en kompetensfråga på inköpssidan. Vi hade ju knappast några större inköpserfarenheter av elektronik till exempel. Ja, nu är vi på Jonnys skogs- och trädgårdsmaskiner som har skaffat sig lite nytt husdjur här. Vad är det här för något? Det är en solcellsklippare. Even if you don't have a marketable product, you want to create publicity as soon as you can. Robot mowers are sent to Husqvarna's retailers around the world in the hope that they will show it off and create some interest. It went better than expected. Så det här är alltså en gräsklippare? Ja. Som drivs med solceller? Ja. Ett tag så ringde telefonerna varje dag med inbjudningar till alla möjliga tv-program och intervjuer och talkshows. Och det var inte bara här i Sverige utan det var hela världen. Och fördelen är, ja, den är ju obestridligen. Man ligger i hängmattan under tiden som gräsklipparen gör arbetet. Det kom som en flodvåg in alla förfrågningar. Och fick ju ett enormt genomslag PR-mässigt. Däremot så gynnade det ju inte någon försäljning, för det hade vi ju inte vid det tillfället. Ja, det är ju, det är faktiskt sant det här, så det är knappt man tror. Ja. Så den ställer man ut i princip när gräset börjar växa och plockar in när det slutar att växa. Ja. The interest is spurred and in Husqvarna the little team works frantically in a sort of pioneer spirit that's more common in small companies. Now they want to sound out the market. A few select retailers that showed interest early on would sell the product to paying customers. The sales brochures are kept at Husqvarna's factory museum. Bang tyckte väl att vi kan inte ta mer än 10 000 spänn för den, för att då kostade en vanlig gräsklippare som var av hög kvalitet 5 000. Jag gick emot lite där, för jag var inte jätteintresserad av att sälja jättemånga heller. Så jag tyckte att vi skulle ta 20 000. Att det fanns kunder som var intresserade och hade pengar, det visste vi. Det finns det säkert. Va? Hur de sen skulle gilla produkten visste vi ju inte då. Va? Vi förstod ju att vi skulle sälja en produkt som inte var riktigt färdig för marknaden, men den risken tog vi, den var en kalkylerad risk och den var väl värd att ta, visade sig. Produkterna fungerade ganska dåligt faktiskt. Det var mycket problem, kvalitetsproblem, fick stopp och så vidare. Produkt som rymde och hamnade i simbassänger och så vidare. När kunderna ringer in och berättar att deras produkt inte fungerar, så är de inga arga kunder. Va? De är lille Emil har blivit sjuk, säger de. Det anmärkningsvärda var att vi fick en oerhört positiv kundreaktion på hela konceptet, så att kunderna ville absolut ha tillbaka produkten, fixade, men jag måste ha produkten tillbaka, och det var ju väldigt uppmuntrande faktiskt. Lille Emil är sjuk och återförsäljaren fick nästan uppträda som en doktor, så det blev många starka relationer mellan återförsäljarna och familjerna. Ingen var ju irriterad, utan man tyckte synd om klipparen helt enkelt. Husqvarna had decided to sell the robot through retailers, but it was no easy task to convince them.
Säg att det fanns 200 återförsäljare minst på den där stora konferenssalen vi var i. Och vem fick komma och prata sist i alla sammanhang? Ja, det var ju den där lille Lasse Andersson med Sola Mower. Och det var ju ingen som var direkt intresserad av det sent på eftermiddagen. Så av alla dessa, det som har etsat sig fast lite. För alla dessa återförsäljare så tror jag det var 2 eller 3 som kom fram till oss och ville prata om produkten. Vissa tyckte liksom att fantastiskt förstår konceptet, andra dödade direkt. Sen kom det ju kommentarer som säger en sån där produkt, den kan ju inte vi sälja, vi kan ju ingenting om elektronik. Den där produkten behöver ju ingen service. Vad ska vi leva av då? De såg det som nästan ett hot. Och det är klart att det, då förstår ju vi att här har vi ju en resa. It may only be small scale, but Sola Mower is on the market. And Bent can no longer keep his purchase hidden from the Electrolux management. Man kan väl säga att de fick reda på det genom att den syntes på marknaden. Men det och fan, det var ju den vi sa nej till. Men jag kan inte minnas att jag fick någon reaktion. Men som jag sa, de åren, speciellt 93, 94, 95. Du vet, vi gick alltså från typ 100 miljoner i vinst till 1 miljard på 3 år. Fan. Och du vet, i den perioden var det ingen som sprang och snackade om. Vi hade något 10-12 miljoner för någon gräsklipparprojekt. Alltså. Nej, nej, nej. In spite of skeptical retailers and the fact that every machine needs service, the customer response is so good that they focus even more on developing the product. Ibland tvekar man ju och funderar lite, vad har vi gett oss in i nu? Och det är klart att hela företaget runt omkring oss, inklusive motorsågar och trim och sånt, de tyckte nog vi var ju några pajasar och även till Bengt, och varför håller på med den där solcellen? Det kan ju aldrig bli något. Och det kan man ju säga på ett sätt, solcellsklippan hade ju inte rätt tekniska förutsättningar när det började bli mörkt i augusti. Det i kombination med att jag skrev ju många gånger om att vi måste ju också snart försöka ta över och kunna den här produkten. Och i den processen som var då, vad ska det här, hur går vi vidare? Så sa vi det att vi borde ju ha en som går hem själv. Se om det går lösa, för det var inte så allmänt givet då, va? Och så vidare skulle vara på olika sätt då. Och det lyckades vi snickra ihop, så Ulf fick ihop en prototyp. Den här sitter i ett rör. Fast i marken. Så när då kommer, och den här sitter i nosen på gräsklipparen. Så den kommer här och så siktar och går längs den tråden som styr den in. Och så går emot där och så fungerar den där gummigrejen som en liten fjäder bara, så att den nu känner jag att den har dockat. Så det är världens första laddstation till en automatisk gräsklippare. Och i någon vända där så blev det så att då så sa Lasse och jag med, om man nu har han varit tjurig på det här och han vill nog lägga ner snart Bengt, och det var mycket sånt här tankar. Då sa vi det att vi ska ta och visa den här. Jag såg på killarna som stod där nere och testade att de blev helt förskräckta när Bengt kom dit. För de var i testmode som det hette. Och Bengt frågade, får vi se nu om den där gräsklippan kan hitta tillbaks hem då, va? In i laddstationen. Nej, det går inte så, för att den dockar inte alltid. Ja, visa mig, så. Jag stod här ute vid norra grinden och körde in klipparen, och den dockar ju varenda gång då. Så, ja, se, det är inga problem. Ja, men den slirar och halkar och det går inte riktigt. Jag kör ner den till transformatorstationen där, en stor nedförsbacke. Och jag körde ner den, dockade med transformatorstationen, vände och körde upp igen. Det var skjutsingen. Och allting fungerade enligt plan, nästan för bra, mer än vad Ulf trodde själv. Så snackade Lasse och jag efter när han och Bengt har gått att det här var inte bra. Varför visade vi den så här nu? Och mycket riktigt, klockan var nog inte mycket mer än 2 på eftermiddagen. Då kom Bosse Andreasson med slipsen över axeln och talade om att nu har Bengt sagt det här ska fram, och han ska fram till nästa år. Och vi slet och vi slet och vi slet hela den hösten. Jag tror jag var här otroligt mycket. Vi var i varenda gymnastiksal och provkörde mjukvara. Och jag skrev dessutom all PC-programvara, all serviceprogramvara,
all programvara för att programmera dem i produktion. Allt för att ta hand om dem utåt återförsäljare. Så jag skrev både koden till maskinen och den PC-programvaran som behövdes. Så vi slet på rätt bra. Sen så sa vi att vi måste åka någonstans där det växer gräs. Så vi åkte ner till Spanien direkt efter nyårshelgen. Där har ni en tom laddstation. Vilket innebär att produkten befinner sig någonstans ute i området. Även om den här lilla krabaten inte är speciellt beroende av solen så trivs han säkert i värmen som alla vi andra. Det var en ny plattform, ny elektronik. Vi tog fram en kretskortstillverkare uppe i Åtvidaberg, Partnertech, som gjorde kretskortet åt oss. Och det var ju C-kod och det var ja, en annan mikrokontroller. Nu en annan slinga också med den tvåtonsystemet. Nej, vi gjorde nog om varenda rad i den programmet. In parallel with the chargeable robot mower, the solar mower is refined. Nej, det går inte att säga något. Stämmer det eller? Nej. Ska vi starta produktionen, ska vi skita i det? Någon som blir förbannad när man skiter i produktionen. Ja. Det är bara det att i så fall får ni en räkning på en verifieringsresa. Då kommer den att dras från lön. Jag vet att jag var väldigt pådrivande om laddstationen och jagade projektgruppen hela tiden på tidsplanen. För jag tycker det, som allting, tycker man det tar för lång tid. Va? Vi hade alltså inte ens datorer med oss ner till Spanien utan vi fick hyra datorer där nere. Det är så mycket lättare idag. Vi var ju väldigt exalterade när vi skulle få fram den här automowern som vi döpte den till. Det skulle ju bli den som skulle ta oss in i framtiden. In 1998, Bengt wants to see the new products in stores and therein lies the next challenge. Det var nyckeln till vår framgång egentligen, att vi hade en distribution som kunde ta hand om produkten. Vi krävde ju nästan att de skulle ha tillgång till dator. Det var svårt att sköta den här om man inte hade det. Där gjorde ju då framförallt Olle Markesson ett fantastiskt arbete som gjorde utbildningsplaner och drev kurser. Och vi tvingade ju också folk att skaffa sig utbildning, annars så fick de inte sälja. Skulle de klara den här omställningen från oljekanna, skiftnyckel över till datorer, elektronik och det pratades ju väldigt skeptiskt om detta på Husqvarna och ute också bland säljbolagen och så här. Men även här fanns det ju många återförsäljare som var sugna på att lära. En del hade ju skaffat datorer och kunde starta dem. Och så att det, egentligen samma sak där som med säljbolagen. Man började jobba med dem som var hungriga och de fanns på alla möjliga ställen. En del fanns på Fina gatan och många fanns i obygden så att säga och lyckades tack vare sin egen passion och intresse att vilja lyckas. Det var så här vi såg den här produkten bli och den kom 1998 och då började hända saker. Då blev ju det här en produkt som började säljas av väldigt många återförsäljare. Då kände jag att det var för tidigt, det kan jag säga. Då kände jag att vi skulle haft ett år till på oss. When 1,500 machines have been produced and many have been sold, the unthinkable happens. They discover that all of them have faulty circuit boards. Vi hade 1,500 kvar som vi skulle bygga. Så att vi fick stoppa det, ta de kretskorten, bygga om de kretskorten, byta ut det i alla maskiner, spåra var de fanns för att rädda den säsongen. Och i det här läget då var inte Bengt Andersson glad. Det blev väldigt kostsamt och i det läget så blev det ju faktiskt så att vi ifrågasatte om vi kunde faktiskt fortsätta med det här. Utan han lät meddela oss i vår grupp att nu är det nog dags att gräva ner det här. Vi klarar inte detta rent tekniskt och så att vi trodde vi hade sett våra sista dagar med den här produkten. Men samtidigt fanns det ju väldigt positiva reaktioner också. Kundnöjheten som sagt var, och inte minst att gräsmattan, det var inte bara det att den var automatiskt klippt, den blir ju mycket snyggare. Han hade egentligen inte tänkt att lägga ner det, men det var så han kände, kan man säga.
Och jag tror inte han hade tålt en sån motgång till. Men i gruppen så kände vi liksom att det här var vår sista chans. So they bore the cost of the circuit board fault and kept selling. The customers loved their robots, even though they had all kinds of teething problems. Ola Markusson had his hands full. Man fick ju ibland fax med skisser över trädgårdar där det var utritat i det här området så har den de här problemen. Men man löste ju fallen kan man säga, uteslutande vill jag säga att man löste fallen och resulterade i att slutkunderna var ju väldigt nöjda. Man blev ju väldigt väl mottagen. De hade betalat mycket för sin produkt, de hade problem, men de älskade ju sina produkter. Och det har ju varit en stark drivkraft och fortfarande är en drivkraft. Just den glädje som produkten ger människor. Idén till G2 kom väl i början på 2000 någonstans tror jag. Och anledningen till det var egentligen att vi hade väl börjat inse att G1 var inte tillräckligt robust. Vi hade en ganska stor kostnad. Vi hade vakuumformad plast och det var väldigt svårt att montera och tillverka generellt sett. De hade ju ett kundinterface som det var siffror och knappar och dioder. Och allt eftersom tiden gick så kände man att vi behöver nå en ny plattform. Det fanns fundamentala förändringar man ville göra på konstruktionen. Att gå från en öppen ramkonstruktion över till en sluten tät låda. The robot team wrote an extensive report about the potential new platform, Generation 2, weighing product advantages up against production costs. Och hur vi kunde gå till G2, för det var ju verkligen steg. Det är ju lite förvånande, när vi inte hade sålt mer än så här 2000 per år så går vi ändå och tar det steget mot G2. Det är ju ganska modigt. Det är ju nästan lika modigt som att köpa in den. Ja, det finns ju ett antal beslut man tar som inte är alltid bara faktaunderbyggda och så vidare. Utan det måste gå lite på känsla. Va? Och när det gäller gräsklipparen och vi hade hållit på i 7-8 år och det fortfarande var väldigt motigt. Såklart att där kan ju humöret svänga och att man säger nu får det vara nog. Men här övertog de positiva känslorna och vi tyckte fortfarande vi har världens bästa produkt här liggande och vi måste kunna få igenom den hela vägen. Så det blev väldigt mycket känslor. Då gjorde vi två plasthalvor som vi satte ihop och som blev liksom hela stommen för det hela. Vi byggde in batteriet där och liksom sökte skydda det och vi gjorde en ganska rejäl kåpa och det är klart det var ju olika anledningar till det naturligtvis av säkerhetsskäl annat också. Hela displaysystemet, hur vi öppnade luckan och hade skyddat displayen och nödstoppen på mitten och allt det där och lite större kaross som inte kunde köra på fötter. Lyftsensorer för framhjulen, allt det där liksom kom fram i G2. Men naturligtvis hade vi inte tagit fram G1, hade vi aldrig kunnat ta fram G2. Det är en naturlig utveckling, men vi tog ett väldigt stort steg från G1 till G2. Vi hade ju kunnat gå i små steg. Jag vet ju att vi hade full tilltro till att nästa generation G2 skulle bli den som tog världen med storm, absolut. Det var en allmän känsla i vårt lilla team där. Up until now, Ulf Pettersson had been the only one at Husqvarna who worked with electronics and programming. But when work began on the new platform, he got company. Man märkte ju när jag började, Ulf hade ju varit här ett tag och när jag började så märkte man att det fanns ett behov hos Ulf att ha någon att bolla idéer om jag pratade med som kunde förstå hans värde av elektronik och mjukvara och sådär då. Ulf och Lasse och Olle och jag, och vi var ju ett riktigt järngäng där kan man säga som drev det här tillsammans skulle jag säga. Tillbringade ju otaliga veckor nere i Malaga där vi testade. Vi fick ju till och med frågor, vad är det för himla resräkning här? Ett hus i Malaga, är det något folk såg på semester eller vad är det frågan om? Så folk visste inte ens om vad vi gjorde där. Och det svetsade samman också rätt rejält skulle jag säga. But far from everyone at the company had faith in the idea. Vi hade en pytteliten budget, vi sålde pyttelite grejer och man var verkligen lillebror och man fick liksom plocka bort alla andra siffror för att kunna se roboten i siffrorna och så kunde man gå runt och säga att vänta du, om några år är det vi som är stora och starka. Framförallt Rider-gänget som vi satt ganska nära,
De kom ju ofta och sa, ja, ni ska vara glada att vi subventionerar er, annars hade det inte här gått bra. Vi sågs nog som en lekstuga. But the playhouse delivered. Vi var så engagerade i produkten, tror jag var en jätteviktig grej. Att vi som jobbade där brann för att det här skulle gå så bra som möjligt med de medel vi fick oss tillgivna och tillsända. Då. Så att därför tror jag att det var en jätteviktig del. Men också att vi tillät hålla oss för oss själva och göra grejer lite på ett eget sätt. Sen att vi var ett dedikerat gäng som alla trodde, eller inte alla, men att våra närmaste chefer trodde på det. Det var Bengt och det var Roger och Lasse på marknaden trodde på det. Och vi trodde på oss själva och andra trodde på oss. One of the reasons the project survived the first big quality problems was the tireless support. Ett av skälen till att kunderna fick förtroende för produkten, det var för att de fick hjälp av Husqvarna och Husqvarnas utbildade återförsäljare. Jag vill också, mina killar ska prata med kunden. Det är inte bara en säljare, utan vi måste ut och träffa kunden. Va? Och då fick vi jobba kvällar och helger, vilket normalt sett kanske inte på det sättet som ingenjörer gör. Men det vi fick var ju samtal från slutkunden som hade problem med våra maskiner. Även om de ringde var ju lite upprörda naturligtvis, men de uppskattade direktkontakten och de uppskattade hjälpen och ingen var ju som, och det var ju då man kände någonstans att det här är någonting. Dels fick vi höra alla problemen och dels fick vi hjälpa till att lösa problemen direkt på fält, och det tror jag gjorde att vi fick en mycket större förståelse av kundens perspektiv. Vi lämnade aldrig kunderna i sticket, och det glömmer inte dem. Och därför så är det inga problem för dem att rekommendera i alla fall våra produkter. Man gjorde en undersökning av hur nöjda kunderna var, och någonstans i slutet av G1 kan vara slutet av 90-talet någonstans. Och då fick man ett resultat, jag tror man fick 4,8 eller någonting på en 5-gradig skala. Och det var ett sånt resultat som var så högt så att undersökningsbolaget sa att så här höga siffror får man normalt sett inte. De har aldrig sett så höga siffror. In 2003, Generation 2 is launched. They know they have a good product and increase the marketing and sales. But despite this, the Automower project is close to being buried for good. Volymerna vid den här tiden var ju väldigt små egentligen, så man, Husqvarna tjänade ju inte pengar vid det här laget. Man hade ju större utgifter än intäkter varje år. Så att man hade nog fingret på avtryckaren kanske många gånger. Och 2003 vill jag säga, slutet 2003, då var det nog ett lågvattenmärke egentligen. Då hade man släppt den här som skulle vara bättre men som egentligen blev sämre då. Ja, det största problemet vi hade var ju vatten kom in i maskinen, och vi hade gjort mängder med tester. Vi hade inga provningskoder att förhålla oss till heller, så att vi fick ju hitta på våra egna tester. Och vi hittade ingenting. Det kom inte in något vatten någonstans. Det var snustort, så vi fattade ju inte detta. Men det visade att det var ju, hade laddsladden från sensorn in i maskinen, och där hade det då krypet in vatten. Och till slut så var maskinerna vattenfyllda då. Men det var också en rad mjukvarubrister som ledde till stora utmaningar. Jag förstår att ledningen var väldigt frestad där att lägga ner hela projektet. Då hade Bengt bestämt det. Nu stänger vi av det. Men det var nog lite med Lasse där och annat. Sen så sa vi, men vi kan inte göra så lätt. Så det gnetade vidare. Man var ju rädd, alltså man var ju skakad av de här kvalitetsproblemen 2003. 2004 och 2005 var mycket, mycket bättre. Det var en jättestor skillnad. Men det såg man ju inte i början av 2004 där, utan då visste man ju bara att vi hade haft ett jobbigt år bakom oss. Vi har gjort förändringar. Har vi fångat allt nu? As the team fights frantically to uncover and fix all the quality problems, a huge change takes place. Electrolux takes over the product. Och jag vet att jag mejlade Bengt om det och undrade, vad gör ni? Men jag fick ett svar och det var beslutat så att det var inte så mycket att säga om det. Nej, jag var inte glad, va? Men det var en kompromiss jag fick göra som jag anställde i Electrolux. Så jag vet, vi flyttade jättemycket pengar från utvecklingsavdelningen till marknadsavdelningen på en produkt som inte är färdig. Det gick inte ihop sig i mitt huvud. I och med att produkten hade varumärket Electrolux så skulle man ju också då använda Electrolux säljkanaler. Och vid den här tidpunkten var inte marknaden mogen.
och inte heller produkten, om man ska vara riktigt ärlig, för att säljas via den typen av distributionskanaler som kanske framförallt Electrolux använder då, i massdistribution. Jag minns ju, då blev ju våra Husqvarna återförsäljare ganska upprörda. Det var, jag fick ha ett särskilt möte med dem om detta, hur man skulle göra. Ofta är återförsäljarna ute i trädgården och tittar och inspekterar. Och det är ganska högt engagemang från återförsäljarna i varje försäljning. Speciellt då när den var nyare. Så att jag tror att den lämpade sig bättre för Husqvarnas kanaler än för bred distribution då. Om produkten blivit kvar inom Electrolux och man valt att sälja den via en massdistributionskanal, så finns det en risk att produkten inte hade överlevt. But it never became a problem. In 2006, Husqvarna was listed on the stock exchange and split off from Electrolux. Automower was back with Husqvarna. Fortfarande hade produkten inte en given plats i Husqvarna-familjen. Det fanns olika åsikter om hur pass stor potential och hur pass väl produkten passade in i det som Husqvarna stod för. Så därför blev det en kompromisslösning 2006 och vi kallade produkten Automower from Husqvarna det året. Men i takt med att affären växte så blev fler och fler övertygade om att det här var rätt sak för Husqvarna att satsa på för framtiden. Den här tiden hände ju väldigt mycket inom Husqvarna och Bengt Andersson frågade mig, jag jobbade på Electrolux, om jag ville följa med honom i avknoppningen och starta en designavdelning för det nya bolaget Husqvarna. När jag såg roboten första gången så var det som en plasttink någon hade satt på en teknik på det sättet. So far, the design of Husqvarna's products had been driven by function and ergonomics for professional users. Bengt realized that Automower should have completely new requirements. En viktig fråga var att man måste lita på att den är kapabel att göra ett bra jobb. Men samtidigt, liksom, i kontexten av en trädgård, att inte vara hotfull eller att inte skrämma djur och barn eller att liksom göra negativ åverkan var ju också jätteviktigt. Så att hitta den här balansen mellan intelligens, precision, hållbarhet, värde för pengar. Det var extremt dyr i förhållande till en vanlig bensinklippare. Liksom. Så att verkligen hitta det uttrycket, den här balansen var jätteviktig. Jag började på Husqvarna 2005 och det året nådde Automowern en milstolpe. Det var första året som man passerade nollan resultatmässigt. Och det var ju så att då hade ju en del återförsäljare i Sverige kommit igång och sålde fantastiskt alltså. Och det spred ju sig också, va? Så att då började ju andra återförsäljare se att kanske om vi satsar här att vi kan nå det. Va? Så det började sprida sig där också. Va? Det är ju som ett virus kan man säga, va? Eller en religion. Man plockar dem en och så blir spridningen väldigt snabb när det väl blir många. Lite grann så tycker jag att det har varit för oss som har jobbat i det, att det har inte varit några jättestora steg där vi plötsligt har känt att det har hänt någonting och plötsligt har hänt, utan det har nog tuffat på och blivit lite bättre, lite bättre, lite bättre hela tiden. För det var nästan en sån här kurva, liksom. Man kan peka på vilket ställe som helst och bara se att det ökar väldigt bra. Nu hade vi en produkt, en enda produkt, så det var det enda vi hade. Vi tänkte att det kan inte räcka med det, utan vi måste ha en range av produkter. Under något år så hade vi ett projekt där vi tog fram först en variant som skulle täcka större ytor och sen skulle vi ta fram en variant som skulle täcka mindre ytor och semiautomatisk faktiskt. Så testade vi det. Och det var ju ett väldigt stort lyft att gå från en produkt, ska du ha en automover eller ingen automover så att säga, till vilken automover ska du ha? När vi hade en portfölj med tre produkter så kändes det som att det tog fart. Vi tror på det här så mycket så att vi har inte bara en utan vi har tre att välja på. Vid det laget var kvaliteten också mycket bättre, det hade blivit robustare och då började det verkligen ta fart kan man säga. Parallellt med att vi förbättrade tekniken förbättrade vi också designen, tog jättestora steg där. Men det var alltid, det var i början var det ju mycket liksom den här liksom fighten, friktionen som är hälsosam kring. Hur mycket plats får design ta?
varje generation, liksom för varje ny plattform, så fick vi designa mer och mer. Och vi lärde oss mycket, som jag sa tidigare, med feedback från kunder. Vad funkar inte, vilka delar går sönder, på vilket sätt är den utsatt och sådär. Okay, this is the new robotic automower from Husqvarna. It's the 305 model. It cuts up to 500 square meters and it's developed mainly for small gardens. Sen när P1:an kom, då fick vi igenom den här bumpen. Och det är ju lite grann, man vet ju hur liksom roboten jobbar. Den stöter ju emot grejer och så. Men att få det där ett hållbart, ett pålitligt uttryck. Så att den var ju viktig utifrån ett designperspektiv på det sättet. Twenty-one years after Baint began the journey, another CEO would play an important part in the evolution of the automower. Jag kommer speciellt ihåg en diskussion med Olle Markusson när han ville anställa ett par mjukvaruingenjörer, och mitt svar var anställ ett dussin. Och varför sa jag så? Jo, för att det här var en fantastisk kategori som växte över genomsnittligt fort och var övergenomsnittligt lönsam, och vi var marknadsledande. Det var egentligen bara att leta efter gaspedalen ur min synvinkel som ledare och ge fullt stöd. Han var ju den som jag uppfattade som gjorde det till ett fokusområde, och som också startade liksom, ett uppdrag till säljbolagen egentligen att också fokusera på det här. Vi expanderade och vi gick ner liksom i spesen på produkterna, så flera varumärken kunde få sina robotar. Och vi använde design egentligen som ett av de främsta verktygen för att differentiera mellan alla våra plattformar, eller varumärken vi hade under den perioden. Vad tror ni om ljusdetaljerna på den? Vi ökar också på det som är då, det som jag numera jobbar med, förutveckling och de bitarna som tittar framåt och utåt lite grann. Att man verkligen började strukturera, titta på hur kan det här bli en, liksom, en långsiktigt hållbar marknadsledare, så vi börjar verkligen också investera uppåt och bredda liksom automoverns definition. Så därför blev det ett väldigt modigt steg när vi då tog det här steget till att göra den fyrhjuliga plattformen som då kunde hantera något helt nytt, något som aldrig hade gjorts förut, utan som bara egentligen Husqvarna hade kraften att göra. All-wheel driven var väl också en jätteviktig vattendelare, och redan från primärstadiet så hade man med design. Våra konkurrenter slåss fortfarande om att göra sin enda plattform stabil nog att kunna köra på, medan vi vågar titta på helt nya typer av applikationer och så vidare. The small fragile invention that Bent bought would finally transform all of Husqvarna. Det var som en plattform där man kunde leka liksom med olika, med ljus, med ljud, med olika sätt att jobba med former, material, produktionsmetoder, allt. Och där hittade vi också liksom embryo till många delar som vi sen kunde kanske ta med oss i rider eller andra områden. Man har inte fattat riktigt än att Husqvarna är ett robotföretag som har en väldigt stor framtidspotential. För den produkt som i sig naturligtvis är annorlunda rent tekniskt, som kräver mycket mer innovation, snabbare tid till marknaden, men också som öppnar upp nya möjligheter vad gäller affärsmodeller och hur det går till marknaden. Så jag tror att den har förändrat vårt sätt att tänka och vårt sätt att arbeta på många olika sätt. Och den transformation som Husqvarna håller på att göra, det är ju verkligen att man går ifrån produkter som man jobbar med själv till att jobba med autonoma produkter som egentligen styrs via, antingen styrs sig själva eller styrs via stora system. Och gå från att vara ett produktbolag till att vara ett tjänstebolag och så vidare. Så där man kommer kunna göra den typen av transformation på grund av att man har robotar och autonoma system i sin portfölj. Det är ändå häftigt att se att och få fått vara med på resan med automowern som har banat väg för detta och visat att det faktiskt fungerar att göra saker autonomt. Roboten är unik för att den har ju också en sån enorm framtidspotential, och just det där också, den måste ju inte bara klippa gräs. Alltså, den här autonoma tekniken som den besitter liksom i en utomhuskontext är ju superspännande för massa år som kommer.
Those who were there at the beginning can today feel like a part of a unique piece of industrial history. Mm. Ja, det här var ju saker som vi pratade om tidigt. För någonting som kan klippa slänta, alltså, för det är ju ett helvete att klippa. Det är ju lite som en bebis, den här produkten. Man har hållit på med den länge, man har varit med och ser den växa upp och blivit en stor business. Det är fantastiskt. Sen kommer jag till museet ibland och träffar de andra gubbar. Och så är det precis, men vad fan, du har ju varit med. Ja, tänker jag, det har jag ju faktiskt. Så att det är väl ingen tvekan, idag känner jag ju en viss stolthet. Jag har ju trots allt varit med och dragit i detta. Jag är jättestolt och glad över det. Ja, jag är jättestolt över det. Jag minns första gången jag cyklade runt i Jönköping på ett ställe där alla i princip i kvarteret hade skaffat automower. Så jag tänkte, detta är ju en dröm som har gått i uppfyllelse. Verkligen. Nu har den ju blivit en väldigt stor produkt och den kommer att bli ännu större. För det här är en sån produkt som slår ut allt gammalt, kan man ju säga. Den är den nya teknologin, den nya tekniken. Så har vi ju då fått sett en form av industrihistoria med denna produkten. Men det tog ju lite längre tid än vad vi hade trott. Kom igen nu då, grabbar. Det här kommer de. Ja. Vem kommer att vinna detta lopp? Fantastiskt. Det är lite solklipparballett här alltså. Ja,